Alltså, en gång till! Hej alla renar, vi måste iväg. Vi vill upp till fjället. Hej! Åh, en liten renunge! Va? Ja, där ja! Ja, jag vet. Du kan köra på dem. Ja, de flyttar på sig, jag har lärt mig det nu. Ren, kolla, han står mitt emot oss här. Hej! Kolla, han är vit. Här, hörni. Sätter du på dig bältet, eller? Vänta, ja, nu är hela matten. Han var vit. Åh, gud, vilka hår. Ja. Det är alltså, de tar ju aldrig slut de här. Hörrni, hungriga renar. Jag kastade ut det som var kvar. Alltså, de är jättehungriga. Hej! Oj, hej! Hej, hej! Alltså, andra gången. Hejsan. Alltså, det var mycket fler renar den här gången. Ja. Men alltså, nu blir han halkar så. Hej. Han har en bjällra på sig. Hörru, bort med er. Hallå! Hallå! Små renar och älgar.